Jag kan allt. Jag vet allting. Men allt är ingenting utan dig, min kära. Girigheten och framtiden. Jag köpte 6 hönor och en tupp. En längtan jag haft i många år. Jag satte in dem i hönshuset jag byggt. De flaxade omkring. Det torra nya spånet flög omkring. Men de fanns så snart det rätta. Jag gick in, tänkte, bäst låta dem vara i fred, så hittar de snart sin plats. Natten gick, vaknade tidigt, tänkte på de nya. Nyfikenheten fick snart upp med sängen, på med kläderna, det var kallt i rummet. Tänkte, måste se hur det gått sen igår. Öppnade försiktigt dörren till hönshuset. Allt var lugnt. De gick där åt. Gick in, tittade i redorna. Tänkte, det finns säkert inga ägg än. De har ju så nyss kommit. Men där låg 3 varma, nylagda ägg. Vita och fina. Blev så glad som ett barn sprang jag in, hämtade en äggkartong, en sån där för 6 ägg. Lade i äggen och glad som ett barn halvsprang jag in, väckte dig och sa, titta, titta, vi har fått ägg, våra alldeles egna ägg. Du öppnade kartongen, vi var så glada, så fascinerade. Vi såg en framtid. Vi gjorde pannkakor den dagen. Det var de godaste pannkakor vi någonsin ätit. Grädde och sylt. Idag finns inga hönor kvar. De försvann i girighetens tecken. Köper väl ibland några ägg. Lite grädde i affären. Men de blir ofta bara gamla i kylen. Och gräddens datum går ut. Tänker på det som varit, som kunde blivit på den framtid jag såg i dina ögon. När du såg de första äggen. Vad tänker du, girigheten, om detta? Har sådan någon som helst betydelse? Svara! Har du det? Har det? Tankar vid köksbordet måndag morgon. Lyssna. Hör ni? Hur naturen skriker i sin tystnad. Efter befrielse. Lyssna. Hör ni? Att rösten blivit svagare. På grund av alla de röster som tagits bort
Ni tog mitt liv genom att binda mig i ert system. Min frihet begränsades i ert rum. Ni lade beslag på allt och i detta föddes jag. Jag föddes i ert rum där jag måste uppehålla mig och där bekosta mitt eget uppehälle mellan liv och död. Bekosta genom att arbeta åt er och därmed bygga mitt eget fängelse. Ge dem allt de vill ha, så stannar de i vårt rum, men begränsa dem samtidigt så att de kämpar för att bli obegränsade. Och genom detta får de att binda sig ännu hårdare i vårt rum och göra vårt rum ändå starkare. Så starkt att ingen kan ta sig ur det. Bonden slår gräs i regnet. Barnen leker i krigets ruiner. Kvinnan föder med kemikalier i kroppen. Medierna matar oss med falsk information. Människan sägs producera, men kan bara konsumera. Det pågår ett krig, min vän. Ett krig mellan de som vill förstöra jorden och de som vill rädda den. Så stå upp, soldater, med kärlek och grönsaker som vapen. Ta inte del av det onda. Bekämpa det med all kraft. Vi har naturen på vår sida. Där i ligger vår styrka. Älska din nästa och vi kan bara vinna. Framtidstro. Jag har sett gråa, blåa himlar, känns eldens värme, vinterns kyla. Upplevt storm och stilla bris. Jag har sett fåglarna på himlen, till och med hållit några i min hand. Sett våren, sommaren komma, skördat när det blivit höst. Känt regnet mot mitt ansikte, badat i sjö och hav. Har vandrat i mörka skogar och ljusan lund. Sett blommorna på marken som sedan stilla, vissna, dö. Sett grävlingen i månskensnatten, hört ugglans urtidsrop. Jag får tala ett nyfött barn. Jag har älskat, blivit sviken. Har sett mycket på min väg, både ljust och mörkt. Men nu är nu, och här sitter jag. Undrar vad som ska hända, hur blir nästa dag? Vissa saker kan man styra, andra bara sker. Tänker mer på det som varit än det som komma skall. Fast jag hoppas ju på mera, trots allt, i alla fall. Det är lättare att slåss på bortaplan som militären slår sönder hela stället. Om du jobbar där du bor och där du finns, där det är många som allt minns, finns det anledning att bry sig vad andra tycker om och vad för jobb du gjort åt dem. Jobbar man någon annanstans
är det inte alltid lika lätt att bry sig om vad som är helt och rätt. Det sköter ju de andra som planerar över dig. Våga stå för vad du gör. Jobba hemma om du tör. Där inne där i stan är du säkert ganska van att få pengarna ur säker kran. Men pengarna är inte allt, min vän. Ändå jagas de i godan tro att de ska ge oss hemmets ro. Varför åka bort när du kan jobba här och skörda allt som du planterat med dem som du har kär? Ja, du kan jobba där du vill bo och i hemmet där kan allting gro. Att leva på något från någon annanstans ger inte hemlivet rätt balans. När visar dem där hemma att du vill ge livet där en ärlig chans? Då blir du en del av det hela, mitt i världen då du står. Och att liv, det återgår. Ett sista ord, ett tips på vägen. Plantera, det är jobbet. Skörda vill man alltid. Ett händelserikt liv. En man går över ett fält. Han stryker handen över säden. Ett berg i solsken i horisonten. En helikopter flyger över en nedbränd by. Människor flyr undan ett krig. En man lyfter 240 kilo på raka armar. Han darrar under tyngden. Han, en annan, säger att han tror på jämlikhet. Två rånare på ett postkontor. De kom visst över 2 miljoner. Rosor, röda, mjuka som sammet. Zebror simmar över en flod. En stad i natten glittrar av lampor, bilar i rader. En kvinna blir kysst av sin man i ett blått rum. 100 män i en stor sal diskuterar andra människors framtid. Choklad, så god att James Bond äter den. En björn pratar svenska med en clown. Ja, ni förstår nu. Jag ser på TV. I ett för övrigt mörkt rum. Ensam med mig själv. Men tänk så mycket jag är med om. Eller är jag det? Av alla arter jag mött här på jorden finns bara en som gjort mig besviken. Människan. Jag blir aldrig en människa. Jag blir aldrig en man. En pojke, osäker, omogen att bära ansvar. Ständigt sökande, prövande. Ville så gärna, men förblev den var. Försökte någon gång, men lyckades aldrig. Präglad av ungdomens erfäder.
framtiden. Utopia, du sköna värld som har längtat efter dig, du mitt drömlands paradis. Undrar bara, vill ni andra ha det på samma vis? Allt. Om Gud är allt, om naturen är allt, även naturen Gud. Om Guds natur är allt, är väl den närmast Gud, den som är närmast naturen. Kan ej förstå vad någon vinner när allting runt om oss försvinner. Man vill döda all natur, sätta allt som lever i en bur. Vem kan något på detta vinna? Hoppas de att allting ska försvinna. Så att bara vi är kvar, människan som är så rar. Mina fingrar, de är smala. Runt min handled sitter ett bandage. Mina lungor, de känns tunga. Mina ögon likaså. Blicken, den är virrig. I mitt huvud dunkar det. Fötterna, de somnar nästan. Benen likaså. Det bubblar i min mage. Det hunger, det känner jag. Det spänner i min nacke. Undrar vad som hänt sen sist. Jag såg det inte i mitt minne. Jag tycker allt är trist. På landet. Far är rar, mor gillar kor, dottern åker bil och sonen gillar skor. På trappan sitter Bengt och ser drömmande ut till kaffet är slut. På himlen lyser solen och fåglar drar förbi i gynnsam harmoni. I bilen sitter dottern och hör på melodi. Sonen putsar skor så de blänker grönt och vitt. Far är rar som tusan var. Han är snäll mot alla. Mor mjölkar kor. Mjölken är vit. Katten luktar skit. Den borde gå bada någon dag. Tänk om mor skulle bli glad. Se upp, hunden skäller. Vem kan det vara? Det måste vara Sara som vill hämta lite mjölk bara. Katten for som en raket, in i ett staket, jagade en råtta, sen var han alldeles borta. Bengt frågar far, finns det något kaffe kvar? Nej, det har vi inte sett på många dagar. Så Bengt på trapporna satt kvar. Mor fick tag i katten, nu ska du få smaka lite vatten, så att du blir ren och fin och inte luktar som ett svin. Dottern höll i ratten, hon hade övat hela natten. Det svängde, det var en bra bit. Hon ville så gärna åka någonstans, hon ville så gärna bli bjuden upp till dans. Sonens skor, de var nu klara. Han hade putsat varje knäppe, varje nit. Han sa, jag tror jag går en liten bit.
far var verkligen rar. Han var snäll mot dem alla. Han brukade med korna gå valla. Bengt han satt och tänkte på sitt kaffe. Tänkte det verkligen straffe. Nu är denna saga slut. Och om jag allting kan räkna ut. Tänker han väl på den. Och mor har fått sin katt till vän. Dottern sitter i sin bil. Sonen han har gått rätt många mil. Och far han är så rar. Går med hemma där. Och drar. Saknad. När man lever och tänker på döden kan man sakna livet. Är då döden en befrielse? En tillvaro utan saknad? Är då skillnad mellan livet och döden saknad? Som försöker kompenseras på olika sätt. Synden kräver döden, som kräver livet, som kräver saknad, som kräver tillfredsställelse, som kräver kärlek. Om synden då motverkar kärleken, styr otillfredsställelsen, som styr vårt beteende, mot ett ständigt, otillfredsställt sökande. Som synden lurar oss att finna i synden. Denna synd går ut över oss alla och allt som finns. Då synden är ute efter att krossa kärleken. Och allt vad i kärlek är skapat. Om att bli sett utifrån. Du spegel på väggen där. Kan du se mig som jag verkligen är? Det yttre är en sak. Det inre en annan. Du spegel på väggen där. Vet du vem jag verkligen är? Instrumenttakt. Gitarren har 6 strängar, basen den har 4. Synten inga strängar har, trummorna är dyra. Gitarren spelar melodin, basen håller takten. Synten låter som ett vin, trummorna har makten. Nu stakar jag mig. Skit!
Vänner kommer. Vänner går. Undrar hur många genom alla dessa år. Grönsaker. Kött. Grönsaker. Kött. Grönsaker. Kött. Grönsaker. Kött. Grönsaker. Kött. Kött. Nej, inte jag glad för allt som hänt och varit. Jag ångrar många en dag. Jag sitter framför tvn. Den är mitt enda sällskap nu. Sen den dag då jag blev ensam. När vi skildes, jag och du. Tvåsamhet. Endast ett vedträd i brasan brinner dåligt. Men två brinner bra. Ty det värmer varandra. Hägrar mot fabriker. Där hemma i vår å gick en häger lätt på tå. Han kände sig hemma där i våran å. Han smaskade på fisk. Hägrar gör ju så. Det gick väl något år. Sen en dag han plötsligt. Titta, där går en häger till. Nu är plötsligt två. Hoppas att hon stannar. Tänk vad fint vi skulle få det då. Där hemma vid vår å gick nu hägra två. Två män de kom med bil, de hade säkert färdats några mil. Stod en dag vid ängen vid vår å. Jag stannade och tänkte, vad tittar de på? Jag gick fram till dem och frågade, vill ni något här? Ja, det ska bli fabrik, ungefär så stor som ängen är. Jag spottade i marken och sa, det här är mitt hem. De glodde på mig, sa den här ängen har vi köpt. Här gör vi vad vi vill. Jag kände jag kunde knappast stå still. Gick hotfullt rakt emot dem. De sa, här behöver vi inte göra mer idag. Nu åker vi hem. Det gick väl några månader. Sen började man att bygga. Jag tänkte på alla djur som är så skygga. Jag tittade efter hägen. Ja, han var ännu kvar. Man byggde färdigt första huset. Hela nätterna hade man tänt ljuset. Jag tittade efter hägen. Ja, han var ännu kvar. Fast nu så var han ensam. Den nya, den som kommit, hade inte orkat många dagar. Tänkte, det kan väl inte dröja länge förrän ingen utav hägrarna finns kvar. Man fortsatte att bygga och djur som är så skygga, de kan inte stanna kvar. Så inte dröjde det säkert länge förrän ingen utav hägrarna fanns kvar. Ja, jag har hört att mannen skryter. Han som hägrar mot fabriker byter. Där hemma vid vår å finns ingen häger mer. Men fabriker får vi många. De blir bara fler och fler. Skit dock. Jag lever som en idiot. Jag prövar ständigt nya tankar. Jag önskar jag kunde vara som de som på samma trumma bankar. Det verkar som de lever så säkert på något vis. Det känns som de ser ner på mig. Ska detta vara mitt pris? Där det är inte värt allt detta, det måste jag här med få berätta. Nej, jag vill vara som dem. Jag vill att de ska komma även till mitt hem. Tillsatser. I stillheten syns rörelsen. I tystnaden hörs skriken. I mig finns du. Trots frånvaron.
Jag är jag. Du är du. Vi är vi, du och jag. Jag är du. Du är jag. Vi är vi, du och jag. Hoppet. Att hoppas på något som aldrig blir av. Att hoppas på något så stort. Att leva och hoppas på under en dag, det gör jag. Enfald. Människans sätt att tänka att de andra arterna ej är intelligenta. Att vi inte är en del är det som gör att allt blir fel. Till en arbetsförmedlare. Är det för att folk är hungriga de söker jobb? I så fall är här en enkel lösning. Och så lite jord förstås. Men det finns det ju gott om. Arbetslöshet lika med välfärd. Om en människa uppfinner en maskin som gör det arbete hon behöver göra för att få det hon behöver. Och hon inte själv behöver göra något mer. Är hon då arbetslös? Eller har hon bara ordnat det bra för sig? Maten är klar! Jag skulle bara vilja avliva en myt. Tomten finns inte. Och du förresten, domärar äter inte havre. Allt är samma. Snön är samma. Kylan är samma. Djuren är samma. Vattnet, träden, människan. Bara en sak är inte samma. Känslan av. Möte med Alkis. Jag har suttit här på bänken och supit hela dagen.
Nej, det gör inget. Jag är ganska van. Jag har supit en lång tid nu. Sen hon lämnade mig min fru. Du skulle sett mig som jag var innan. Inte alls som jag är nu. Jag har suttit här på bänken och supit hela dagen. Det blir väl likadant imorgon. Det skulle jag väl tro. Nej, nu får jag gå och lägga mig hos Inga. Vi sover under samma bro. Möte. Du såg på mig och sa, du ser betydligt piggare ut den här gången. Jag tänkte, ville säga, och du är så vacker, jag vill krama dig, kyssa dig, lära känna dig, lyssna till din innersta röst, beskydda dig mot allt ont. Men sa, det beror nog på att jag har rakat mig. Du såg på mig, du sa, det beror nog på något annat. Jag svarade inte. Vågade inte. Jag säger, man kan inte bara gå omkring hemma hela dagen. Jag tänkte, då kan jag i alla fall springa. Källan till allt liv.
från en sten till en annan. Du, jag känner mig rätt hård i magen. Det bad inte för att få några fördelar. Det bad om att bli medvetna om det de hade fått. Man måste inte alltid lägga till saker för att det ska bli något. Man kan också ta bort. En meter är en meter, om en mellan ändarna, det är bara en halv. Du måste ju äta någonting, fattar du väl? Hur många gånger ska jag behöva säga till dig? Vi är två om det här. Vänta, har jag sagt! Jag hör vad du säger! Men skynda dig! Vi satte fint med lite kaffe nu. Ja. Vad gott med lite kaffe då? Att bo på landet under älgjakten. Skjut inte, jag ska bara pinka! Min kärlek till mig vill jag dela med mig till dig. Jag finns på grund av lite gegg åt ägg. Jag undrar bara om de minns. Om jag är allt du vill ha, är du inte mycket att ha, för det är inte jag. Jorden är inte jorden. Bara så där 25-30 centimeter runt omkring.
Mina ögon söker det vilda. Skuggan av allt som var är allt som är. Det är alltid bra med fast punkt i tillvaron. Om man arbetar för att alltid skapa nytt arbete, eller den som har mest kvar att göra när han dör, han vinner. Det är sann tillväxtpolitik. Jag har alltid arbetat för att bli färdig. Ibland kan man känna sig lite kluven. Men så kan det hända att man blir hel igen. Om jag kan lyfta Ronny. Och Ronny kan lyfta mig. Och om vi då kan lyfta varandra, vad blir det då? En kram. Gubben i månen och gubben på jorden. I don't wanna talk about it, how you broke my heart.
ibland kan den här gå lite snett här i livet. Då är det bra att ha lite stöd. Gott i gott gott. Nonylfenol. Arylamin. Pentabromdifenyliter. Tetrabrombisfenol. Hexabromcyklodekan. Polyklorerade dipensopedioxiner. Dietylhexylftalat. Dibutylftalat. Distillate aromic extrakt. Isocyanat. Diklormetan. Tetraklorethen. Trikloreten. Klorerade fluorkolväten. Klorparaffin. Bensen. Polyaromatiska kolväten. Perfluoroktansulfonat. Polycykliska aromatiska kolväten. Dibutyltennföreningar. Gott va? Intelligent mångfald. Då alla arter är lika bra på att vara det de är väl alla lika intelligenta i sin egen värld. Om man då umgås med alla arter, får man då ett större utbud av intelligens att umgås med, att ta del av. Om man då tar bort alla arter och bara människan är kvar, får man bara umgås med mänsklig intelligens. Förlorar man då inte väldigt mycket? Fjäril, ek, ormbunke, får, lök, skalbagge, svamp, mossa, älg, fluga, myra, höna, kaveldun, viol, lava, äpple, svala, gräs, potatis, havre. Var då ensam? Syskonkärlek. Om allt är fött ur samma ursprung, om allt lever här idag, borde allt värderas efter samma lag. Nyfödd. Från det ögonblick du föds präglas dina sinnen av allt som syns och hörs. Ja, även hur det luktar. Det är viktigt för din framtid, allt som händer redan då. Hur man rör sig, hur man pratar, kan ses och höras, eller om du tjatar. För man visste ingenting om detta, man trodde de ingenting förstod. Man försökte rätta till det som återstod. Nu vet man att barnet tänker. Titta hur dess ögon blänker. Från början när man föds är man ren i sina sinnen. Man vet ingenting om framtiden. Man har inga minnen.
Allt som händer är helt klart. Allting är helt uppenbart. Det som händer, händer. Och man rättar sig till det. Hoppet. Att hoppas på något som aldrig blir av. Att hoppas på något så stort. Att leva och hoppas på under en dag. Det gör jag. Det känns verkligen som jag skulle behöva ta mig en dusch.